24. Bestämmer räknare och avrunda till tre decimaler. Ska vi titta. Log av 3. Jag bestämde att lägga in här nu då. Log av 3. Den här punkten där. Och sen 3. Är lika med. Det har ni där redan. Och den andra. Log av 150. Så log av 150 är lika med. Där har ni svaret. 3 decimaler ska det vara. Ska vi fortsätta med 24.35? Ska vi ha 3 decimaler också senare? Exakt först. Så jag svarar exakt. Och sen får ni svara på 3 decimaler sen. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 5. Jag ska använda den här igen för att visa. LG x upphöjt till p är lika med p LG x. Det är den som jag vill använda nu. Så jag ska ta ner den. Nej, inte än. Förlåt. Ska ta log av båda. Log 10 upphöjt till x är lika med log 5. Ska ta ner den enligt den. Den här. Så har vi x LG 10 är lika med LG 5. Så ni ser den här är 1. Så har vi x är lika med LG 5. Det var det exakt. Vill ni veta ungefär så har vi LG 5. Här. LG 5. Så har vi 0,7 egentligen. Eller 0,699. 0,699. Vi tar B. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 13. Tar vi log av 10 upphöjt till x är lika med 13. Om jag ska hoppa över den här delen då. Så tar jag x direkt är lika med. Det ska vara LG 13. Ni får ursäkta mig där. Det ska vara 13. LG 13 här. Så LG eller log 13. Det var det exakt. Där är inte ungefär så har vi log 13. Nej. Delete. Log 13. Så har vi där nu då. Det är mer än 10 så det måste vara mer än 1. X är lika med 1, vad fick vi? 114. Titta på C. Egentligen, om ni är jättetrött nu med hur jag gör, så tar vi bara, egentligen man kan ännu förkorta, jag slipper den här delen, den här båda, då, den här delen till och med. Så kan jag bara x är lika med LG 5000. Och jag förväntar, därför jag har 5000, så jag förväntar 3. Mer än 3. Jag har LG 5 där redan, så jag förväntar 3,6669. 3,699. Ska vi se om det är det. Jag använder en annan. Lag nu då. Som ni kommer att få veta senare. Nästa avsnitt. 5000. Ja. 699. Och sen har vi D. Har D upphöjt till x är lika med 0,045. Och det är bara att x är lika med LG 0,045. Det är på grund av definitionen då. Ja, det är hundradel. 45 hundradelar, så det måste vara negativ förväntar vi att få.
LG 0,045 XC. Så negativ 1,347. Negativ 1,347. Men det här är exakta värde. Här finns det också.